I det här avsnittet så ska vi stanna inför kyrkans expansion under de första århundradena. Jag ska berätta vad jag tror är hemligheten, men också vad kollegan och forskaren Karl-Erik Sahlberg menar sig ha kommit fram till. Min förståelse är att Jesus är den andra personen i gudomen och att det plötsligt stod klart för apostlarna. När den helige ande kommer över apostlarna och de första kristna så förändras deras liv fullständigt. Jesus hade till exempel undervisat om den nya födelsen, om hur de skulle vara förenade med varandra efter hans uppståndelse från de döda, alltså om gemenskapen, om nattvarden, om bönerna och om hur det nya livet skulle levas. Han undervisade om den heliga ande och han undervisade om missionen. Efter pingstdagen så föll allt det där på plats. Från den dagen gick det inte att stoppa apostlarna eller de första kristna. Det är inte underligt att en sån upptäckt, en sån kraft smittar av sig. Jag har själv varit med om liknande skeenden. Men om det nya livet och den nya kraften ska kunna behållas så behöver den vårdas och den behöver kunna föras vidare. Jesus var inte motståndare till den judiska tron eller traditionen. Men han lät sina apostlar förstå en sak. Jag ska visa texten här. Att man inte häller nytt vin i gamla säckar. I så fall kunde det nya vinet spränga säckarna och vinet skulle rinna ut och säckarna bli förstörda. Det här är Jesu ord i Lukas 5:37. De första kristna, de höll fast vid Jesus och vid apostlarnas undervisning. Det gjorde att de inte kom överens med sin tids andliga ledare, alltså fariseerna och de skriftlärde. Istället så fick de samlas i hemmen. Där i hemmen kunde de i god gemenskap tala fritt med varandra. Det var där de första kristna firade nattvarden. Det var där de höll fast vid bönerna. Och de var övertygade om att Jesus var närvarande även om de inte kunde se honom. Och han talade till dem genom ordet och genom bönerna, alltså genom anden och nådegåvorna. Det har kristna alltid trott. Och i vår tradition så talar vi om ordet och sakramenten som nådemedel. Det betyder att det nya livet, nåden och kraften, kommer till oss genom ordet och sakramenten. Och här finns en del av hemligheten. De kristna utgjorde ett hushåll och det hushållet var insatt i Guds stora hushåll. Det var naturligt för de första kristna, judekristna, att samlas på det här sättet. Men det verkar som att just det sättet fortsatte även efter att icke-judar kom till tro. Apostlarna tog evangeliet till Syrien, till Nordafrika och genom mindre Asien ända bort till Rom. Omkring år 100 så finns det tydliga tecken på att samlingarna kunde omfatta 30, 40, ja 50 och 60 personer. Det var ändå små församlingar. De stora församlingarna som vi västerlänningar strävar efter var definitivt inte något ideal på den här tiden. Jag frågar mig ibland vid vilket antal personer församlingen egentligen upphör att kunna fungera som en församling. Är det vid 60? Eller 50, 40 eller 30 personer? De små församlingarna var ideala till en början och jag tror att vi kommer tillbaka till det idealet. Nu är jag medveten om att själva begreppet församling är oklart för många kristna. Men med svensk språkbruk skulle man säga att det finns bara en kyrka.
men många församlingar. Vi har bara en kyrka i Värnamo, men många församlingar. Och ju fler desto bättre. Låt mig få fråga, hur många församlingar tror du att det fanns i staden Rom omkring år 300 efter Kristus? Den internationellt erkände sociologen Rodney Stark, han utgår i sina beräkningar att Rom vid den här tiden hade 450 000 invånare. Och av dessa tror han att cirka 66% var kristna, det vill säga 298 000 personer. Kom ihåg att kejsaren endast några årtionden senare gjorde den kristna tron till påbjuden religion. Så det var helt enkelt en stark kraft i Rom. Och även om de kristna kunde samlas i någon av stadens basilikor så var de fortfarande fördelade i husförsamlingar. Om en husförsamling bestod av ett 60-tal personer, då skulle det betyda att det fanns uppemot 5000 församlingar i Rom. Och skulle jag räkna de kristna i Värnamo på samma sätt, så skulle vi i Värnamo med en befolkning på 34 000 personer ha 374 församlingar. När kollegan och forskaren Karl-Erik Sahlberg analyserar kyrkans expansion så fann han 9 stycken betydelsefulla faktorer. Jag visar dem här. Han menar att själva budskapet, församlingen, kraften, den heliga ande, sättet att fira gudstjänst på, gemenskapen mellan de kristna, deras livsstil, deras tjänande hållning, deras vittnesbörd och missionen var de mest betydelsefulla faktorerna. Andra forskare, som till exempel den australienske missiologen Alan Hirsch, han talar om andra faktorer. Han talar om att Jesus är Herren, ett apostoliskt ledarskap, ett biotiskt tänkande, en fördjupad gemenskap, ett villigt lärjungaskap och en inkarnerad mission. Så det är tydligt att det är många olika faktorer som spelar in. Och många har försökt att förklara kyrkans expansion, kanske för att hitta nycklar som vi skulle kunna använda oss av i vår tid. Men jag vill nog ändå avsluta det här klippet där jag började. Det var Jesu radikala undervisning och den helige andes verk som gjorde att de första kristna fick sina liv så förvandlade att de inte kunde låta bli att tala om vad de sett och hört. Tänk om det kunde få ske igen. I nästa avsnitt så ska vi tala just om Jesu radikala undervisning. Tack för att du tittade och välkommen igen.